Granne håller ledningen här när startbilen släpper fältet. Favorit är nummer 10, Jacques Lamarck, som hamnar någonstans mitt i fältet här när man är på väg i den första kurvan. Det vill säga att han är tredje häst i andra spår. Vit kusk med ett rött blått streck. Nummer 1, Freight Nygranne där framme, som får sällskap av 6 Meller. Nummer 10, Jacques Lamarck, gick tidigt fram till ledande 1, Freight Nygranne. Och mitt på den bortre långsidan så trycker nu körande Tony G. Nilsson hårt, hårt utanpå ledaren. Och det ser ut som om Jacques Lamarck redan här i ingången till sista kurvan har skaffat sig ett övertag. Han kan också ta över ledningen. På väg fram då, upp som ny tvåa, är nummer 4, First Gallant. Nummer 1, Freight Nygranne, har problem på sin tredje plats, liksom nummer 5, Affe Alfem, som är nästa häst. Det här kommer att handla om två hästar. Antingen 10, Jacques Lamarck, som svänger in på upploppet i ledningen. Eller nummer 4, First Gallant, som skuggar där bakom. Jacques Lamarck är tuff och stark. Han går ifrån nummer 4, First Gallant. Inga bekymmer ser ut att vara. Det ni ser själva, banunderlaget är krävande, men Jacques Lamarck vinner här Orrefors 4-års seriefinal. Han gör det väldigt, väldigt lätt tillsammans med Tony G. Nilsson. Segge Högström tränar hästen och vi fick en lätt vinnare i dagens dubbels första avdelning. Dagens dubbel idag börjar med en 10 och som synes bara 4 hästar i den andra avdelningen. Kanske det minsta fält vi har sett i dagens dubbel. Favorit i dagens dubbels andra avdelning är nummer 6, Any Sweet, röd och gul kusk Lars Ljunggren, som startar faktiskt från ett andra spår. Från innerspår nummer 4, Betty Bess, Helene Johansson, försvarar ledningen. Any Sweet är på utsidan, uppvaktar utan att direkt plåga lägga där innan. 7 Grace Newman, 8 Nina Nannel, de har tappat mycket så här inledningsvis. Nummer 6, Any Sweet, gjorde processen kort med ledande 4, Betty Bess. Efter ett första varv på 17,5 så övertog Any Sweet och har bara dragit undan. Nummer 4, Betty Bess, kunde inte sätta emot där bakom. 7 Grace Newman, 8 Nina Nallen, har aldrig haft med loppet att göra. Utan det här var en uppvisning av Any Sweet senast i Breeders' Crown-finalen. Nu vinner hon mycket, mycket lätt dagens dubbels andra avdelning som stor favorit. 10-6 på dagens dubbel idag betalar oddset 4,85. Kolla alla strykningarna på era kuponger. Likadant på V5-raden naturligtvis. Ni ser den här utdelningen drygt.